skulle kunna integrera saker och ting. Nu är jag på Kattarp kyrka då, och vad jag har lagt in nu då, det är en chatt-GPS-koppling. Och det vore ju rätt coolt om man är på personen som ska prata i riksdagen. Nu vart det inget bra där, Kattarps Church. Det man ser nu, det är vanlig gammal sökning. Nej, han har klarat av det. Och så har jag en liten plugin här och så chat GPS kommer. Så här skulle man ju kunna skriva då Olof Palme, men då skulle man ju vilja ha det han har sagt i riksdagen. Eller det vore ju coolast, va? Så här kommer om Olof Palme från chat GPT. Och det vore ju jäkligt coolt att få det summerat ifrån kunskapsgrafen som finns om riksdagen då. Annan variant som vi kör nu då, det är att här har jag Kattarp kyrka och det är vårt Q här. Och sen längst ner här har jag om den är integrerad med OpenStreetMap. Så det här är Kattarp kyrka och då är inte den samma som här, va. Och det skulle man ju då också ha så att man skulle kunna få sådana pluginer. Då. Så den är ju samma sak som Wayboom. Så lägger jag in den här och då säger vi då att den är samma som OSM. Jag har redan gjort att den är samma som Google Map ID. Hur den funkar till Google Knowledge Graphs ID, det vet inte jag hur man gör. Jo, men man kan söka och få upp det, va. Så här kan vi se att det är Kattarp kyrka, samma sak. Och jag tror att om jag gör Kattarp kyrka sökning, så är man då händig. Du kan se om det går att få upp med den. Den kanske kan lista ut det. Det här är en plugin då som är lite övergävlig och hittar. Så den hittar ingen koppling där. Och går jag in och tittar i svarsresultatet här, om man är duktig, så kan man då, tror jag, läsa ut ifrån. Nu hängde sig hela balletten här. Där kommer den bort. Så då kan man läsa ut ifrån den här vad idet är i kunskapsgrafen, tror jag. Jag kommer inte ihåg hur man gör det just nu. Annan variant av det som är jättesnyggt här då, det är att är jag på den här så kommer Kattarp Church upp om det finns en koppling. Så går jag ut och söker kyrka här. Så får jag Fleninge kyrka. Och då verkar Fleninge kyrka ha ett Google Map ID. Nu ska vi se här. Den är inte kopplad. Så då kan jag koppla ihop det med Wikidata på det här sättet. Så det är också någonting som jag har pratat om. Man ska ha reconciliation services på alla källor som läggs upp. Så att det ska vara enkelt att koppla ihop med ert kunskapsgraf då. Så det här är trevligt. Så vad händer nu, det är att jag skriver tillbaka till Wikidata då att deras objekt Q104996 är samma som Google Map och det idet, va. Och sen försöker vi koppla det även till andra saker.